har vi en ny helg, eller det kommer bli en vecka. Första semesterveckan, fast det är inte riktigt semester, vi har bara tagit en vecka. Lite studentgrejer och grejer så. Så vi får se lite vart vi hamnar. Men vi har kommit till Enköping i alla fall. Och vi har en nyhet i vagnen eller i bilen. Så vi har installerat en sån här Max-fan. Så det ska bli kul att se om det blir någon skillnad. Vi har ju tidigare förra sommar, då körde vi AC:n här inne. Så nu ska vi se om det duger. Vi funderar ju på en Sverigesemester i år kanske, så då kanske det inte behövs så mycket AC. Fast idag är det för 27 grader. Ja, det är galet, och det är 31 maj. Men ja, vi får se vart vi hamnar. Vi hamnar i Enköping i natt och kommer inte filma så mycket här för vi är hos en kompis. Och sen har vi inte riktigt bestämt vad vi hittar på imorgon. Oslo. Och då är det någon som fyller kanske 50. Oslo. Vi lämnade Enköping och åkte till krogen som inte finns. Jag och Emil ska käka lite middag ikväll. Så det blir schysst. Emil fyller 50. Oj, nej, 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 nej. Hallå! Jag börjar bli gammal nu. Så vi bestämde det att vi åker hit och så käkar vi. Då får vi se. De hade någon trerättersmeny. Ja. Mm. Så vi ska. Spännande att se. Emil visste inte vart vi skulle. Och jag som älskar överraskningar. Vi skulle ju till Oslo. Nej. Sen får vi se var vi hamnar imorgon. Oslo. Och sen är det student i Ås eller Hallsberg på onsdag. Så vi ska väl hitta något mysigt ställe att stå på imorgon. Ja, det här var verkligen ute på landet. Så, nu ska vi se. Nu har vi kommit till zinkgruvan. Vi står här vid vattnet. Vi var ju igår vid restaurangen som inte finns. Jättegod mat. Bra service. Maten, en trerättersmeny, 535 kronor. Då var det råbiff. Mycket lokala produkter. Det var kalv, entrecote och sen var det en mandelkaka som var jättegod. Allting var jättegott och sen så, ja, god dricka. Sen så stannade min bror och ja, Emil visste inte om, men det kom lite folk. Så det var morsan, farsan kom, brorsan, Emils grabb med flickvän och två kompisar. Två par som kom. Och så brorsan och hans fru sov i bilen. Och sen sov Sissi och Tullen och Alva här i husbilen också. Så vi var väl uppe till två. Jättetrevligt att spela spel och hade nice. Nu Emil fick en present. Så han sitter ute och bygger Lego. Vad fick du för något? En husbil. Så får vi se hur den blir. Men här stannar vi i natt. Och sen får vi se vad vi hittar på därefter. Ja. Det blir jättemysigt. Sen har vi en vecka så här igår. Som sagt, jag filmade inte så mycket eftersom det var lite kalas. Men nu är han 50 plus. Nu lagar vi mat. Eller inte jag, men Emil Lill. Går det bra? Kyckling, lårfiléer. Vad? Går det bra? Ja, det går bra. Kyckling, lårfiléer. Sallad. Och så lite sallad. Men vi ska då käka ute för det börjar bli varmt. Det kom en liten regnskur förut. Men det här var ett jättemysigt ställe. Kunna stå på. Så kan man ju sitta där nere. Men jag tycker det är lite konstigt att de har bänkarna för badtrappan. För man ska ju ändå... Man ska ju ändå kunna bada. Det var jättefint där. Mm. Lugnt och skönt. Ja, jättemysigt. Och lite handkungar där. Ja. Hopp, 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 hopp. Kuk eller kuk? Nej, det var fel. Nej. Träffade med några belgare som har kommit hit och de tyckte att Sverige var ju helt magiskt. I Belgien så... Där vågar de inte stå på en plats om de inte var 3-4 stycken.
De hade blivit skjutna med paintball i gevär tydligen och grejer. Så för att, ja, de sa väl typ avundsjuka, jag vet inte. De har ju inte vågat haft sin husbil på tomten alltså. Ja, för att folk var vad har ni för något? Ja. Så det blir så här. Är det galet? Ja, nej, det var tråkigt att höra. Då vill man ju inte riktigt. Det är ju inte deras vägar så jävla roliga heller. Så. Nej, så det kan ni ju se i husvagnssemestern. Ja. Allt, när alla knäckebröd åker ut och så vidare. Men det blir ändå en tråkig grej. För man, Belgien skulle man ju vilja åka runt i lite och kika på. Men det vågar man inte. Men det finns ju campingar. Och då kan man ju stå där ändå. Det är ju mycket sånt också. Det är ju också skillnad här i Sverige. Vi har ju mycket, mycket ställplatser och parkeringsplatser där det är okej för husbilar att stå. Medan i Europa, där finns det ju typ inget. Utan där är det ju bara campingplatser som man kan stå på. För det här, som den här platsen, det är ju... Nej, det tror jag man inte riktigt hittar i Europa. Eller vi gjorde inte det då när vi var i Kroatien. Och i Holland. För Holland var det ju också att vi stod på... Nej, då stod vi på en ställplats. Ja. I Holland. Nej, jag tänkte att just det här med ställplatser och parkeringar, det är ju mer vanligt här i Sverige. Ja, och Tyskland har mer ställplatser. Men det har ju blivit så. Men längre ner så är det ju... Nej, men Holland hade vi ju innan vi skulle besöka kolfabriken, eller efter. Nej, jo, för då stod vi på en parkering bara vid vattnet. Och det var ju också, men då var vi ju 3-4 stycken. Och då kände vi också så här att ja, men då kan vi nog stå där liksom. Men ja, men det här är nice. Ja, man tar ett dopp. Jag har badat en gång idag. Det fick ni inte se när vi är andra. Där vi käkar lite frukost, eller frukost, lunchaktigt. Lite korv. Och jag har badat ingen gång idag. Nej. Jätteskönt. Är det? Ja. Det tror jag inte på. Jag måste hugga in magen. Du? Han som är 50 plus nu. Sen var det bra här också. De har ju soptunna. Och även återvinning. Så det är bra. Det kostade ingenting, men man fick gärna lämna en slant. Sen fanns det ju en Ni får också jättegärna lämna en liten. Zinkgruva, men den var inte öppet förrän efter midsommar. Och nu är vi inne på 2 juni. Och så då hade de ju inte öppet, så då kunde vi inte se vad det var. Men då hade de något litet tåg som gick runt och så vidare. Och så hade de en frisbeegolfbana. Det kollade vi inte heller på. Och på vintern så ska de ha några skidspår här också. Det är på vintern. Nu är det sommar. Nu är det mat. Nu är det mat. Oj. Lite chili. Ja, jag tog lite chili. Ja. God morgon. Här har vi stått i natt. Lugnt och skönt var det. Mm, jättelugnt och skönt. Ska vi gå och kika. Det ska finnas lite övergivna gruvor och grejer. Se vad vi... Hitta på. Först ska vi bara följa en route genom med Pokémon. Den här kyrkan. Kom vi till en kyrka. Och jag fick en present från Argentina. Thank you, thank you. Ja, den där routen var, man fick gå längs vägen, så det var väl lite sådär, det fanns ingen gångväg. Men kyrka har de här i alla fall. Sent från... Jag glömde... Bara... Indien. Ja, var lite cool. Här är ett gruvmuseum här på... Men de har inte öppnat inte förrän efter midsommar. Och det är ju 3 juni idag, så vi fick inte komma in, och då skulle man kunna åka tåg här längs på någon bana. Då får vi åka tåg. Ja. Men vi kanske kan se om det finns någonting annat att visa. Spännande. Borrmaskin.
En borrmaskin. Det var rätt roligt. Den där rackan. Ja. Det var så roligt med den. Det är slag per sekund. Åh jävlar. 6 meter per minut. Ja. Coolt. Kom ut till lite tåggrejer. Cykla. Ja, just det. Jag vet inte om du inte Åh, jobbigt att dra den här efter. Ja, hela skiten. Så de här grejerna användes förr i tiden. Zinkgruvan. Lastmaskin. Och bara den här skopan och så skopar den upp och så åkte hela skiten ner i ett kar. Förmodligen. Kastlastmaskin. Med flak. Men då är det samma sak där. Ja. Den åker ner och så kastar upp grejen. Ja. Den här jobbar 74 till 00. Till 00? Mm. Det är lika så liten som jag. 50 år. Det är bara lite i. Ja. I insidan så räknas. Mm. Nyckelpigor. Mm. Vad roligt. Inhägnad med staket och grejer. Så har de ett lodjur och en varg. Eller varulv eller vad det är. Varg är det. Ett jättefint hus. Med en liten koja eller här. Roligt. Ja, men typ. Förstår det att Isåsa silvergruva, de bröt silver på 1700-talet fram till 95. Men sen så satte de igen det för det var en obehaglig doft tydligen som kom upp. En lukt. Silverfis. Men ja. Ska vi se vad står det här då? Petersgruvan öppnar början 1800-talet. Äger IS Mörksena J. Myrman. Vela Montagne köpte gruvan 1892. Sista brytningen 1892. Schaktdjup 40 meter. Sammandriven med Kristina gruvan. Jag vet inte om ni ser. Men det är ett hål där nere. Där ser man lite bättre. Det är hålet. Och där också. Hål. Fascinerande att man bara... Är man här? Ska vi ner? Ja, men precis. Vad hittar vi om vi fortsätter ner här?
Den här stenen är helt glittrig. Undra om det är. Och alla stenar känns lite glittriga. Kanske man kan utvinna silver. Coolt. Vi tog en tur in till Askersund och hamnade lite och sen så åkte vi vidare. Nu står vi på en parkering någonstans ute vid en sjö. Mitt ute ingenstans. Så det blir schysst. Jättefint. Synd på alla bilar bara. Går iväg. Vi var inte först. Det lär vi nog aldrig vara. Nej, det är inte. Men det blir bra. Emil hittade på en sommarsoppa. Det ska bli lite pesto. Men det luktar lite sommarsoppa. Ja, det är med falukorv och grejer brukar vi ha vid den. Men det är pasta och gammal grillkorv. Som vi grillade häromdagen. Igår. Ja, till lunch. Ja. Och så blandar jag i det med en pesto och kräm med lite matlagningsgrädde, pesto och en fårost. Ja. Ja, så det blir lite sås. Sitta ute och äta. Mm. Det blåser jättemycket. Ja, jättemycket, så vi var tvungna att laga mat inne. Ja, det brukar vi försöka undvika. Ja. Men nu vill jag köpa pizza istället. Det fanns ju ingen i Askersund. Nej. Vi sprang ju runt och letade. Ja, enda staden i Sverige som inte har en pizzeria. Ja, ja, det är helt sjukt. Som vi ja. Hittade i alla fall. Det kanske finns ju. Ja, det är på någon bakgränd eller ja. Någonting. Och så såg vi pizzeria. Nej, de hade bytt. Till barbecue. Precis. Men det blir nog gett. God morgon. Och vi lämnar vid den där mystiska parkeringen. Det var jättetrevligt. Det var inget topp i havet eller i vattnet. Men grannarna sa att det var lite sumpigt. Eller som att det luktade lite illa. Efter att man hade badat och lite så här konstig botten. Men det hade nog varit trevligt att bada där om man hade... Oj, en haj. Om det hade varit varmare. Nu åker vi och ska hjälpa Linda och Thomas, våra kompisar, med att sätta upp lite partytält inför studenten. Jag har stått och tar studenten imorgon och hämtar stolar och bord och grejer som vi får se. Om 800 meter, sväng till vänster in på Algren Magnusgård. Ska vi åka och ta med toan? Förhoppningsvis. Ja, om det går. Det fanns en plats i Askersund där det stod gråvatten och svart vatten. Men vi får se. Då har vi kommit fram till Åsbro. Så får vi se vad vi hittar på. De ska hjälpa oss att sätta upp lite partytält och bord och stolar och grejer. Så där. Där bor de. Och lycka till i framtiden.
inte så mycket jo, det var jättemycket firande, men inte så mycket filmande. Jag kanske klipper in någonting från flaket. Ja. Men det var jättetrevligt. Vi hjälpte till och de var tacksamma. Och nu drog vi ner paprikältet här innan vi drog. Så nu tänker vi att vi drar oss mot Valdemarsvik typ. För det ska gå ett regnstråk norr om Linköping och mot Norrköping till. Men söder om det såg det ut som att det inte skulle vara så mycket regn. Så vi tänkte vi hitta någonting där runt omkring. Mellan, från Linköping åt Vidaberg i Valdemarsvik. Så där någonstans får vi se vad vi hittar på. Det blir lax till middag idag. På nationaldagen. Imorgon blir det väl då kanske antrycket. Vi får se. Vi ska prova att göra lax i omnen, tänkte vi. Fick låna det av morsan och farsan som har den i husvagnen. Vi har ju inte använt den förut, så vi tänkte att vi lånar med den, så får vi se om det är något att ha. Ja. Ja. Varför tar man sig? Det var en skarp kurva. Hej! Jag kom på att vi sa ju att vi skulle göra en liten recension på Max-fanen där efter helgen här nu. Och ja, den funkar ju klockrent. Ja, skitbra. Och vi köpte den på Campingvaruhuset i Enköping. Och de hade någon ride då, så Emil fick den som sagt i födelsedagspresent av morsan, farsan och min morbror och mig. Så det, nej, jag, den... Jag tror den kostade 4,3. Och jätteenkel att installera. Det var bara bort med takluckan, eller bara, men... Ja, nu filmade ju inte. Nej, bort med takluckan som var 40-40. Och så dit med Max-fänen. Ja, och ja, den har varit skitbra. Ja, det har varit behagligt att kunna sova. Det blir ju inte så svalt på dagarna eftersom det, men det blir ändå det här fläktandet på ett annat sätt. Och så. Ja, och det blir rörelse och ombyte i, ja, men i bilen. Och det funkade nästan bättre att inte blåsa in utan blåsa ut luften på natten. För då fick man inte det här direkt blåsten, ja, men på det sig. Det var ju då det var ganska kallt. Mm. På natten. Och då blir det ju kallt. Ja. Och då var det ju nästan bättre att ha det, att det suger ut. Ja, för då tar det ju inifrån den andra takluckan fram. Och så blir det ju inte någon direkt fläkt på oss. Men det blir ändå svalt. Liksom. Ja, precis. Nej, det var faktiskt... Ja, det kan man fan... Det är 5 tummar. Mm. Nu får vi ju se. Nu var det ju... det där var inte tummar. Nej. Men... Nu har varit inte, det var ju varmt någon dag. Men det, ja, var ju inte i början av veckan, ja. Var det ju varmt och sen var det ju lite, nästan så att det var kallt ja. På natten. Så då drog vi nästan på värmen, eller vi startade, men den ja. Startade inte värmen. Men nej, det ska bli kul att se om det blir ännu varmare. Nu ska vi inte förmodligen ner till Europa i sommar, utan det blir Sverige, Norge eller Sverige eller något. Vi får se lite vad vi hittar, ja, det blir inte kallare i bilen än vad det är utomhus. Nej, men det blir det rotation. Går fortare och ventilera ner. Ja, och det blir ju som sagt en rotation på luften istället för att det står still. Ja, kanonbra. Mm. Och tyst. Mm. På låga varv. Ja. Det är klart att har man den på 100% så låter det ut av helvete. Ja, men det behövde man ju inte ha. Nej, jag tror vi har kört den där på 10-20% liksom. På nätterna och har knappt hört den. Ja, och det var ju någon kväll där som det var 28, 27-28 grader. Ja, och det räckte gott och väl. Mm. Nej, kan rekommenderas om man inte vill köpa en AC. För 35 000. Precis. Och då måste man ju stå på... Ja, för den här är ju på 12 volt också. Så ja. Att, och det var ju, och det funkade bra. Vi kunde stå... 10 dagar. Om vi hade den på 10-20% eller något sådär. Nej, jag tror till och med på 50% så kunde vi klara oss i 10 dagar. Ja, var det på så batteridriften. Mm. Så att... Men det kan vi visa nästa. Åsam, blassam. Nästa gång vi åker ut när det blir, det får ja. Vi se. Men, ja...